Ja, då kör vi nu här då på Frölunda. MH-mannen. Vi är på väg till ett ställe som heter Hamburgerkungen. Burger King. Hej. Hallå eller? Ja, så ser han ut. Jävligt fin pöjk. Jag börjar bli lite grinig. Jag har inte käkat på 45 minuter. Ja, han är lite grinig då vet du. Han sitter där med skepparkransen och ser förbannad ut. Men det är ena gött då. Jag kör ju långtradare vanligtvis va. Men jag har ju fru på sidan av då. Men långtradarlivet är hjärtat då. Jag har ju sådana här 18 wheels of justice då som är ute och tutar med va. Då tycker jag att det är mysigt att sätta sig och ta sig en korv med mos vet du, på vägarna. När man går ner från den här cockpiten och suttit där i 38 timmar i sträck. Det är man där seg i arslet, va? Det är så. När man är långtradare. Jag förstår det. Långtradarburg.